Det här huset är verkligen i en klass för sig. Det är lite mäklarens våta dröm faktiskt. Kul att se dig. Detsamma. Du möts av dubbel eller trippel takhöjd egentligen. Du kommer in i entrén så är det en trappa som leder upp till övervåningen. Det är väldigt amerikanskt. More is more. På riktigt. Även om huset är så inbjudande man liksom... med känslan av att man vill börja uppe, så tänkte vi faktiskt börja nere. Okay. Och visa vårt spa som jag berättade mycket om. Så, vad spännande. Varsågod. Tack. Wow. Vi är på. Vad häftigt. Ja. Att skapa ett hus eller ett hem, det är som att fysiskt gestalta sin personlighet. Och det här är, det är väldigt mycket oss. Det här var det som blev klar sist i huset. Men också den delen som är vår vardagslyx. Vi har olika syn på vardagslyx helt enkelt. Jag älskar det här. Spaavdelningen är väldigt påkostad. Man ser att de har tänkt till ordentligt här. Att skapa någonting som ska passa dem perfekt. Ja, hela den här belysningen här nere är väldigt härlig. Ja. Det finns en risk med det. För ibland lägger du ner pengar på det du själv älskar. Men du får inte tillbaka de pengarna från kunden. Men i det här fallet så tror jag faktiskt att man har gjort väldigt rätt. Det här spat är, det lyfter verkligen hela huset. Är det många som har hoppat från trappen ner i poolen så länge? Det är stort, det är vitt, det är inga rätta linjer. Det här skulle kunna stå i Miami eller i Grekland eller jag vet inte. Det känns väldigt osvenskt. Det tar för sig när det står. Vad är vi från olika världsdelar? Det var grekisk toalett, Miami badrum. Italiensk mosaik. Ja, bra. Här är vardagsrum slash bio. Ja, men det är biofotölj. Nice. Här är elektriska stolar. Nu kommer inte ni bli av med mig. Nej, nu kommer du att ta här. Det här är ett hus som kommer att köpas med känsla. Antingen så älskar du huset, eller så gör du inte alls. Så det ska bli jättespännande att se vem som blir köparen av det här huset. Det här kommer inte vara vem som helst.